nästa måndag kom ska jag lämna allt det här. Inte ringa in till jobbet utan bara dra. Här är jag en främling, ingen känner mig vid namn. Och de pengar jag har tjänat kan de få ta. Jag ska ställa mig på vägen, bara lita på min tid. Och nå fram till Strömstad innan dagen är slut. Och fast en koster fjorden härjer som en svart och salt i mån, ska jag finna en bra båtsman som vill gå ut. Jag kunde haft dig där på Kosters klippor. Jag kunde haft dig än i denna dag. Om jag ändå vore där på Kosters klippor och känna frihet i ett enda andetag. Jag kunde